Jag ska förenkla den här uppgiften och då använder jag mig av andra kvadreringsregeln som säger det att jag får den här första termen i kvadrat. Så jag skriver då x i kvadrat. Sedan får jag den multiplicerat med den multiplicerat med den så det blir minus sex stycken x. Och sen har jag minus tre i kvadrat som blir plus nio. Sedan ska jag lägga till sex stycken x. Och Då kommer de här xen att ta ut varandra och kvar så får jag x i kvadrat adderat med 9.